Jerker Katten heter jag och jag är en av lärarna på The Academy. Jag arbetar med alla tre fysiska utbildningar. Grundstyrkeutbildningen, personlig tränarutbildningen och funktionell tränarutbildningen. Och jag har alla de stora blocken utav vad kallar fysträning, vad gäller förhållningssätt, metodik och rollen som personlig tränare och sånt där. Till vardags så jobbar jag som träningskonsult och hälsoprofil inom träning, friskvård, hälsa, motion. Jag har en bakgrund som idrottare. Det är så jag kom in på det här med träning. Så jag brinner för det väldigt mycket. Jag brinner väldigt mycket för funktionell träning. Det är också jag skriver lite artiklar i olika tidningar och skriver böcker. Och har jag olika kunder runt omkring i Sverige. Jag jobbar som föreläsare, konvent och mot företag och mässor och så vidare. Exakt, hur mycket du orkar. Ja. Vi får ett status på kunden och hur mycket han eller hon orkar fysiskt men också mentalt. Ni vet ju när det var tungt, helt plötsligt var jag tvungen att börja koncentrera mig, eller hur? På ett helt annat sätt. Och är jag trött och lite ofokuserad, vad innebär det? Resultatet blir inte detsamma. Jag har ju jobbat med personlig träning nu i snart 20 år. Och jag märker hur rollen har förändrats väldigt mycket. Och jag kan se att rollen är på det sättet som det var när jag höll på med idrott. Så idag tänker man väldigt stort, väldigt brett och väldigt, väldigt holistiskt. En personlig tränare ska idag kunna väldigt mycket. Så jag kunna inom träning, hälsa, friskvård, rehabilitering, men också kost. Och där skulle du också kunna hjälpa kunden i sin vardag och förändra livsstil. Och det är det som gör att det är så otroligt roligt att jobba som personlig tränare. För vi kan hjälpa våra kunder att nå deras mål på många olika sätt. Arbetarod, antingen kan jag hjälpa till så här och skapa en känsla uppe i bröstkorgen, uppe i skulderbladen. Jag pressar ihop. Är ni med? Eller jag lägger in mina fingrar på insidan av armbågarna och pressar ihop. Där ja, bra! Så antingen pressar jag ihop, så att där får ihop skulderbladen. Eller lägger in armbågarna på insidan och där får pressa in skulderbladen. Eller hur? Nu måste jag hjälpa till. Och sista sättet, kom igen här nu. Vad händer om jag lyfter på stången? Hon behöver inte lyfta lika mycket själv, eller hur? För mig är det svårt att veta egentligen hennes kraft. Hur mycket hon trycker på. Det är jag som drar. Jag tror att jag vet ganska okej. Men jag vet inte exakt. Jag tror det är skillnaden blir om jag passar under här. Du anpassar mycket mer till hennes fart. Och det blir att i det första blir hon mer passiv. Men här blir hon mer aktiv när jag är under armbågarna. Är ni med? Även utbildningarna har förändrats inom personlig träning. Förr i tiden så arbetade man mycket mer med hårdvara och ville leverera själva liksom träningsprodukten. Men idag, i 2000-talet, så vill man ju också arbeta mycket mer med människan. Du vill ju att han eller hon ska må bra, få balans i livet och vara en del av liksom en livsstil vad gäller träning, hälsa och motion. Så på våra utbildningar på Academy så vill vi att du ska vara en inspiratörskällan, inspirationskällan för att bli en bred tänkare, en innovativ tänkare och tänka dig in i framtiden och även hur det kommer se ut i 2020-talet. Håll emot, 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 håll
shame. The way you mess around with your man, it's a shame.